Jag ska ta och beskriva med ord hur jag får antalet stickor om jag vet figurens nummer. Så om jag vet att figurens nummer är 1, 2, 3 eller till exempel 4. Hur kan jag tala om hur många stickor som finns? Här finns det 6 stycken. Här finns det 8 stycken. Här finns det 10 stycken. Och här finns det 12 stycken. Från 6 till 8 så är det en ökning med 2. Och här så är det en ökning med 2. Och där så är det en ökning med 2. Så antalet stickor ökar med 2 när jag går från en figur till nästa. Och hur kan jag få då den här första figuren? Ja, om jag tar figurens nummer och multiplicerar med den här ökningen jag har så får jag ju 2. Och sen för att få den här första så lägger jag till 4. Då kan jag titta här då, om jag tar figur nummer 2 och multiplicerar med ökningen så får jag 2 gånger 2 som är 4 plus start 4 så får jag 8. Här så tar jag 3 gånger 2 får jag 6 plus 4 så får jag 10. Så svaret på den här uppgiften det är att multiplicera 4:ans nummer med 2, sedan addera 4. Då får jag fram rätt svar.